Jag representerar också klimatriksdagen här, precis som Elisabeth som modererade det föregående samtalet, alltså Anna Grönberg heter jag. Fått äran att leda det här lilla samtalet om den här boken Ställ om. Och du inleder med att ge oss en inramning om vad omställning betyder i den här boken, hur du använder det. Att ställa om innebär att till exempel en individs livsstil förändras, ett företags affärsmodell förändras eller en kommuns verksamhet så att man använder resurser och utsläppen ryms inom de planetära gränserna. Och sen så lutar du dig faktamässigt mot dels Parisavtalet och med vad det innebär och mot FN:s klimatpanel och Naturvårdsverket. Men sen ger du dig in i att föra ett väldigt pedagogiskt och kamratligt samtal med dina läsare om hur omställning kan ske som en positiv process där som blir ett vinna-vinna-vinna för planeten, för individen och för samhället. Och jag skulle vilja be dig att berätta hur du fick idén till den här, att skriva på det här sättet och lite om bakgrunden till boken. Ja, det kommer ju ut väldigt mycket böcker kring klimat och miljö och hållbarhet just nu, vilket är fantastiskt. Allt från veganska kokböcker som är mer inspiration till rena faktaböcker om liksom, med forskningsbakgrund så. Men jag kände lite att jag saknade en bok däremellan som liksom förklarade varför vi kan ta till oss den här forskningsbakgrunden men ändå se någonting positivt, någon vinning med det hela. För det är klart att vi behöver ju förstå allvaret, vi behöver få krisinsikt, vi behöver faktiskt känna att vi har kort om tid och läget är akut och så vidare. Men jag vet inte hur det är med er, men jag går i alla fall igång mer på morötter än på piskor generellt. Så jag tror också att jag, inte minst nu under valrörelsen, har verkligen saknat en politisk positiv framtidsvision. För det kommer att vara stökigt ett tag medan vi håller på att ställa om. Vi behöver ju stora systemförändringar, vi behöver förändra hur vi lever och så vidare. Men förändring behöver ju inte vara till det sämre. Förändring kan mycket väl vara till det bättre. Och jag saknar det samtalet i samhället idag. Och därför vill jag liksom skriva den här boken för att liksom, ja, men få oss på lite mer positiva tankar kring det som väntar ändå. Så att det är värt de här jobbiga åren för att vi har någonting att se fram emot. Ja, och det här genomför du sen i 7 kapitel där du börjar med drömmar och sen avslutar med lycka. Och dessemellan så har du gått igenom vårt förhållande till tid, till våra jobb, diskuterat gemenskap i vårt samhälle, värden och konsumtion. Och jag tänkte stanna först vid kapitlet om tiden. Och där har du som underrubrik 5 veckors semester eller 365 dagar av liv. Vill du säga lite om, brodera kring just det här motsatsförhållandet, hur du ser på det och vilka resonemang du för? Mm. Ja, alltså jag känner det även själv. Jag tror vi har byggt ett samhälle som snurrar snabbare än människokroppen är byggd för, helt enkelt. Det är väldigt många som lider av stressrelaterade sjukdomar idag. Vi pratar livspussel och ekorrhjul och vi pratar ständigt om att vi inte har tid att göra allt vi vill. Oavsett om det är träna eller umgås med barnen eller vad det än må vara. Tvättbergen växer och liksom, vi känner nog ganska många av oss att vi alltid ligger steget efter. Och
Jag tror att vi måste få också lite mer helhetssyn. För just nu är det lite som att vi just det där med semester, att vi jobbar i 47 veckor och försöker bara få livspusslet att gå ihop. Och sen ska vi liksom se fram emot semestern. När vi själva verket, livet är ju inte bara 5 veckor om året. Livet är ju varje dag, året om. Och vi behöver hitta någon form av balans i det där. Så det är dels det, att liksom få en lite mer lugnare syn på tillvaron, tror jag. Men också det här med att det är som när vi är som mest stressade som vi fattar de ohållbara besluten. När vi inte tycker oss ha tid med 10 minuters promenad till affären utan tar bilen. Men jag vet inte hur mycket vi tjänar på det i en storstad när man sen ska leta parkering i en kvart. Och likadant att vi klickar hem saker vi behöver istället för att fundera om vi känner någon som kanske har den så vi kan låna den och så vidare. Så att tid är, tror jag, är en stor nyckel till att omställningen ska bli lyckad. Tack. Om vi stannar på samma sätt till vid kapitlet om konsumtion. Och där har du som underrubrik den växande flinghyllan och den tomma garderoben. Berätta. Ja, vi har ju oerhört mycket prylar. Vi konsumerar ju mer och mer för varje år. Jag tror att vår konsumtion har gått upp med 60% under 2000-talet. Och vi är nog ganska många som ägnar en hel helg åt att rensa förrådet istället för att göra saker vi faktiskt tycker om och så vidare. Och det är ju det där att vi har liksom matats in i ett samhälle där vi absolut ska vara ägare av saker. För att saker produceras till lägre och lägre kostnad, så det blir billigare och billigare. Vi har fram till nu då, när lågkonjunkturen börjar spela in, så har vi också kunnat lägga en ganska liten del av vår inkomst på det som verkligen behövs, det vill säga husrum och mat och så vidare. Så vi har kunnat konsumera väldigt mycket, och det betyder att vi äger oerhört mycket saker, men de kräver ganska mycket av oss också. Tid och utrymme och energi och så vidare. Och en stor del av nyckeln med omställningen är ju också att vi börjar se oss själv som användare istället för att använda resurserna på ett vettigare sätt. Att vi delar på saker. En borrmaskin används i 18 minuter under hela sin livstid. Ändå har nästan varje hushåll varsin. Och det här är ju någonting som vi måste börja tänka om kring. Vi kan ju det här. Vi har haft bibliotek i hundratals år, apropå bokmässan. Vi har ju delat saker med varandra. Vi har haft gemensamma tvättstugor i bostadsrättsföreningar. Och nu är vi också vana vid att dela vår skivsamling med varandra genom Spotify, Netflix och så vidare. Så att vi måste börja försöka se det här på ett annat sätt. Dela mer saker med varandra. Du berättar också som en pikant detalj om hur förrådsnäringen liksom växer lavinartat. Istället för att minska vår konsumtion så skaffar vi nya förråd och placerar våra prylar i. Det finns en nytt yrke som är rensa prylar, coacher i samhället och sådär. Så det får vi också lära oss en hel del om, vilka liksom avarter som uppstår i vårt samhälle på grund av vår överkonsumtion. Ja, men verkligen. Och vi förleds ju också lätt att tro att vi kan köpa oss lycka. Alltså att det vi konsumerar gör oss lyckligare. Men forskning har ju också visat att den här lilla kicken vi får av att köpa någonting nytt och känna wow, den är min, ofta varar den liksom knappt en dagens. Nästa dag så har vi hängt in tröjan i garderoben och tänker inte så himla mycket mer på den. Och det lyckoforskning till exempel visar väldigt tydligt är ju att det har pengar, prylar, det är inte särskilt viktigt. Grundbehov måste fyllas, men sen är det relationer vi blir lyckliga av. Och det är ju nästan så att våra prylar kommer i vägen för relationerna nu, för att vi har så mycket fokus på att äga och förvara och så vidare. Och eftersom du då sömlöst här glider in på ämnet lycka, om vi skulle fortsätta det temat där underrubriken är konsten att känna lycka i en värld som bygger på missnöje. Det är ju en intressant motsatsställning. Berätta gärna lite mer om det.
Ja, men jag har ju en bakgrund i livsstilsmagasin, så jag har ju varit den här personen som skriver trendrapporter och berättar vad man ska uppdatera garderoben med och liksom slänga, spara, köpa in, uppdatera hur vi ska liksom förhålla oss till hur vi ska se ut nästa säsong. Och jag kände själv att jag blev väldigt trött på det här. Det kändes som att jag var trött på trenderna innan de ens var ute i butik, eftersom jag jobbar på tidningar med lång pressläggning. Så jag hade ju sett allt innan den gick att köpa och var trött på det. Och jag kände mig också ganska hetsad av det där själv. Att jag började liksom titta på min garderob med kritiska ögon istället för med uppskattande ögon. Och likadant med mitt hem sen. Och jag tror ju väldigt mycket av det här konsumtionssamhället vi har byggt. Det liksom, förutsättningen för att det ska funka är att vi ständigt är lite missnöjda med det vi har och ständigt vill ha nästa smartphones-version och så vidare. Och jag vill komma ifrån det där, för att det är ju inte en särskilt härlig grundinställning till livet. Att titta på allt vi äger. Vi är ju så oerhört privilegierade i Sverige. De allra flesta av oss har ju otroligt bra. Och att ständigt titta på det med en kritisk blick istället för en uppskattande blick är en ganska otrevlig syn på livet, kan jag tycka. Så att det är lite det jag vill komma ifrån, att snarare konsten att känna lycka i en värld som bygger på missnöje. Vi ska se vad vi kan hinna avhandla mer. Ja, vi får hålla på till 40. Vi hinner titta på, prata lite om åtminstone ett kapitel till. Och då har vi kapitlet om jobb, som ju upptar uppmärksamheten för en stor del av er som sitter här. Majoriteten faktiskt. Och då är ju underrubriken att jobba för att leva istället för att leva för att jobba. Och det finns ju mycket att säga om det. Så varsågod, Maria. Mycket att säga om det på någon minut här. Ja, men jag tror ju framförallt att exempelvis skriver jag i boken om heltidsnormen och det här att vi fortfarande jobbar 40 timmar i veckan som norm. Redan på 30-talet var det en ekonom som tänkte, han räknade ut att hans barnbarn borde bara behöva jobba 15 timmar i veckan, därför att tekniken skulle hjälpa oss att bli så mycket mer effektiva och vi skulle hitta smartare sätt att göra saker på. Så människan skulle få mer och mer fritid att leva ett rikt liv på. Och ändå jobbar vi 40 timmar i veckan idag som norm. Vi har liksom inte justerat det här, trots att allt han förutspådde har ju hänt. Vi har ju otroligt mycket effektiva hjälpmedel idag som han aldrig hade kunnat föreställa sig. Internet, det fanns ju inte i hans världsbild. Men trots att vi producerar dubbelt så mycket per timme idag som på 70-talet när jag föddes, så jobbar vi lika mycket. Och det är ju också en del av problemet, för det betyder att vi producerar så oerhört mycket saker och vi jobbar så mycket att vi tjänar så mycket pengar att vi kan konsumera alla de här sakerna, och så jagar vi bara på den här enorma konsumtionskarusellen som har lett oss till en klimatkris bland annat. Så att jag vill ju ifrågasätta dels då heltidsnormen, tillväxtbegreppet pratar jag också om. Men också det här med att vi måste börja värdera jobb och liksom vår tid på ett annat sätt. Ideellt arbete till exempel har inget som helst värde i en BNP- och tillväxtdiskussion. Och det där måste vi ändra på, för att ideellt arbete är ju det som vi kanske mår allra bäst av. Jag har fått just veta att vi har 5 minuter kvar. Om du skulle välja någonting som du tycker hittills har saknats i vår konversation här, så är du välkommen att välja fritt. Då petar jag in dig där på kapitlet om gemenskap. För jag tycker det är ett ganska intressant kapitel ur hållbarhetssynpunkt. Ja. Och där har du ju en underrubrik som är... Förlåt mig. Underrubriken är det krävs en by eller kanske en förort. Precis, för det är, förutom att det är ganska svårt att leva hållbart i den ohållbara värld vi har byggt, där det är liksom saker produceras till en alldeles för hög miljökostnad och så vidare, och vi tar oss fram med fossila hjälpmedel och så vidare och så vidare, så har vi också byggt ett samhälle där vi inte är lika beroende av varandra. För 200 år sedan så bodde 85-90% av alla svenskar på landsbygden.
Och där är man van att ta hjälp av varandra. Det är svårt att klara sig helt själva om man bor lite mer isolerat och inte har så mycket i sin närhet, inte så mycket service. Men numera bor 85-90% av alla svenskar i städer där vi har allting runt omkring oss. Och dessutom digitaliseringen på det. Så vi kan sitta hemma i vår soffa och klicka hem allt från veckans mat till en ny soffa till vad vi än behöver, semesterresan. Och vi kan mycket väl gå genom hela vårt liv i en trappuppgång utan att lära känna grannarna. För vi behöver dem inte längre, tror vi. För det är ju självklart så att vi behöver ju varandra absolut. Och det är jättesvårt att försöka gå ifrån det här som jag pratade om innan om att äga alla saker och istället tänka sig att dela saker när vi faktiskt inte känner våra människor i vår närmaste omgivning. Jag kan ta som exempel att vi har ju hjälpmedel nu, de här Facebookgrupperna som ofta finns i ett bostadsområde för att man ska kunna tipsa varandra om det händer någonting i närområdet. Där är ett perfekt ställe att liksom börja rucka lite på det här och få människor lite närmare varandra. Jag testade till exempel att lägga ut inför något Lucia-firande i mitt barns skola att de behövde Lucia-kläder. Och det där är ju typiskt en sån här grej som vi köper, för det är så billigt, det finns på alla klädkedjor. Men det är någonting som används i kanske en timme och nästa år är det för smått. Varför köper vi nya hela tiden? De som har producerats borde ju kunna räcka i 300 år, för de slits ju aldrig. Så att det är en sån sak, bara efterlysa. Är det någon i det här området som kan låna ut ett Lucia-linne i storlek XXX? Absolut, jättemånga främlingar sa, ja, kom och hämta. Jag har typ alla storlekar, mina barn är tonåringar nu, men allt ligger i en kasse i förrådet. Och så har man hittat en ny relation i grannskapet och folk tycker om att hjälpa, och det får vi inte glömma bort, tycker jag. Det är så viktigt. Så skapandet av små byar även i den största storstaden. Om vi ska avrunda det här samtalet så den här enormt inspirerande boken, var kan man hitta den i miljön här? Går den att köpa och kommer du att signera böcker? Där i hörnet så finns det ett gäng ex. Så att man kan absolut köpa den här, och annars finns den också i Norstedts monter nere på i en trappa ner i B-hallen. Så då tackar jag för den här möjligheten att få leda det här samtalet med dig. Tack själv, och tack alla som har lyssnat. Det var jätteroligt att prata med er. Publiken.